3127 eller 3208, 4122 eller 4123. Det beror på vilken natt det är. Lös ekvationen med inspektionsmetoden. Kontrollera ditt svar. Vi ska titta på A först. Så har vi x. Dividerar med 4. Sätter med 1 är lika med 99. Det vill säga den här hela måste vara 100. Sätter med 1. Det måste vara lika med 99. Okej. Så har vi x. Dividerar med 4 är lika med 100. Betyder det. Alltså den är lika. De är lika. Det måste vara 400. Dividerar med 4 är lika med 100. Eller hur? Mm. Så vår x är lika med 400. Vi kan prova det. Så har vi 400. Dividerar med 4. Så drar med 1. Är det lika med 99 då? Ja, det kan vi se redan. 100 suttrar med 1 är lika med 99. Så har vi 99 är lika med 99. Ska ta någon annan penna förbi. 100 dividerat med x suttrar med 5 är lika med 20. Så det här hela den här. Alltså, hela den här ska vara 20 ju. Så vi måste ha den här. Det ska vara 25 suttrar med 5 är lika med 20. Det blir 20 är lika med 20 fortfarande. Så har vi 100 dividerat med x är lika med 25. Och då har jag 100 dividerat med 4 är lika med 25. Så x måste vara 4. Ska prova det också. 100 dividerat med 4 så 3 med 5 är det lika med 20 då. Då har vi 25, så 3 med 5 är lika med 20 då. Så har vi 20 är lika med 20. Ja, så då, vår lösning som är x är lika med 4 är sant. Ska vi titta på C? Se här då. 30 adderar med 2x är lika med 48. För att bli 48 så har vi 30 adderat med 18. Det är 48. Alltså 30 adderar med 18 är 48. Det vill säga den här måste vara lika med 18. Så har vi 2x är lika med 18. Det vill säga x är lika med 9. Varför det? Därför att 2 multiplicerar med 9 är 18. Vi kan göra prövning på det också. Så har vi 30. Där med 2 multiplicerar med 9 är det lika med 48 då. Så har vi 30. Där med 18 är det lika med 48 då. Och svaret naturligtvis är ja. Därför vi har gjort rätt på något sätt. Okej? Okay? Inte på något sätt. Vi har gjort rätt. Okej, ska vi titta på D här. 1 är lika med 16 subtraherar med 3x. Det vill säga 1 är lika med 1. Den här hela, den här är 1. Så har jag 16 subtraherar med 15 är lika med 1. Jag går tillbaka till 1 där här. Så det vill säga den här 3x där är lika med 15. Så har vi 3x är lika med 15. Det vill säga x är lika med 5. Man ser direkt där. 3 multiplicerar med 5 är 15. Eller ni kan dividera båda led med 3. Som ni brukar göra. Jag vill inte introducera den nu. Senare kan ni göra det. Så har vi. X är lika med 15. Så gör en prövning. 1 är lika med 16. Så tar 3 multiplicerar med 5. Är det lika med då? Är de lika då? 16 subtraherar med 15. Så ser vi att 1 är lika med